I mean, kuk. Nej, det låter inte. Nu är han i fan mitt. Du är det jävla jävla. Ja, men va, va? Ja, men. Åh, vad sår du? Vad? Åh. Vad är det där för grej? Vad sa du? Nej! Jag hade, jag klickade. Var modig, pojk. Hade inte du klickat där så hade jag fått Henke. Jag klickar där nu. Jag siktar där. Nej! What the fuck? Nej! Nej! Alltså, vad fan? Du är munken. Nej!